5, 4, 3, 2, 1. Kör vänster 5 minus 100. Höger 4. Kniper halvlång 50. Sen vänster 3 plus. Lång över krön. Kommer här 60. Höger 6, 80, easy. Vänster 5 över krön, ner 60, vänster 1, kommer fort på. 50. Vänster 4 plus. Höger 4 minus över krön, 40. Kort höger 4 plus. Kings 80. Easy, vänster 6, lyft 30, vänster 2 där borta. 50. Höger 6 över krön, 60. Höger 5. Vänster 5 över krön, nyper 4 plus. 100 kommer här, nyper 4 plus här nere. 120 höger, 5 minus, nyper över krön, 40. Höger 2 kommer där, 40. Höger 5 minus, 80. Easy, vänster 4 över lyft, trångt. Höger 5, 30. Vänster 4 plus över krön. Höger 4 minus. Vänster 2 plus sten inner. Öppna lång över krön. 60. Vänster 5 minus. Höger 5 minus. Nyper något över krön. 60. Höger 3 plus där borta. Till. Vänster 5 minus. Halv lång. Höger 6 lång. Lyft 80. Höger 4 minus. 30, vänster 2 här borta. Kommer där ner en 2, 30. Sen, höger 4 plus, lång. Nyper 3 plus, trångt. I vänster 3 plus över krön. Kommer där nere, 30. Höger 4 över lyft, 60. I sig vänster 3, nyper minus över krön. Till höger 6, lyft 60. Vänster 5, 60. Höger 4, 60. Vänster 5, minus 60. Is i krön, 30. Höger 2 vill lucka. 30 meter efter krön och höger 2 alltså. Lucka, 50. Vänster 5, minus 40. Vänster 5 över krön. Till höger 6, 120. Krön och 50 över krön, vänster 4 plus där borta vid träderna. Det glider höger fram. Höger 5, krön till. Krön, vänster 4 plus, sen höger 4 plus. Och det där nere, vänster 4 minus 80. Easy, kort vänster 4 plus. Omgående höger 3. Sten inner, kommer här, över krön. Och till vänster 2. 80. Krön till höger 3, nyper mitt, sten inner. Vänster 4, nyper 3 plus, 30. Höger 3 plus, över krön. Varningstrang i sten, ytter 40. Höger 4, nyper, öppnar och nyper 2 trång. 2 trång här borta, vänster 2. Öppnar förbi ladan, 120. Kort höger 4 plus, till vänster 3 plus, trångt över krön. 50. Sen höger 3 minus över krön, smalt. Håll in på den här, 100. Vänster 6, håll mitt över lyft, 80. Kort vänster 4 plus över krön, 30. Höger 5, lyft. I höger 3 plus här nere, smal, 50. Höger 2 minus, håller där. Vänster 3, öppnar över krön, 120. Öppnar över krön, håll in. Till mål och vänster 4 så nyper här. Till höger 5 mål. Bra.